Ja, hej hej och välkommen till ett nytt avsnitt Battlefield här på vår kanal. Hej på dig, Whippit. Hej på dig, och jag har sett vart mina 45 FPS tog vägen. Bara 45? Vad är det här? Jaha, vi stod still i en liten hög här. Ja. Det här är Squad Conquest, lite snabbare game mode i Battlefield. Battle what? Battlefield. Varför har jag 79 FPS? Hur mycket FPS har du? 80. Men helvete, det laggar för mig. Varför är laggar för det? Nej. Nej. Ja. Over the sea dot. Come on, man. Så där som. En quest är att döda 10 stycken utan att dö. Det är jättejobbigt. Eller quest, ja, kan man säga det. Faktiskt, det kan man nog göra. Uppdrag. Jag är fucking ingen medeltidsriddare. Jag har en quest. Både kan man säga. Det kan man nog säga, så du. I hear you, man. Ja. Är det... Nu ska det gå bättre. Men dö när jag skjuter på dig. Så, jag ändrar lite i inställningarna här. Nu ska jag ha... Ja, nu laggar den inte längre. Var det stängd av? 4K. Ja, det... GG på Ultra. Köpa bättre data också. Jag dör här. Det är inte så bra faktiskt. Nej. Han sitter på en tank och skjuter på mig. Ja, han var maskingunner. Ja, jag dog där nästan. Nej, nu dog jag, banne mig, den jäveln. När han ligger i en gräshög och snipar. Vilken fucking fegis. Ska komma och skjuta han i hjälmen. Oj, skjuter han i huvudet så dör han också. Ja. Jag måste byta. Jag kände att jag vill också ha sniper faktiskt. Så. Ska se om jag hittar tillbaka den där rackarna. Han dogade. Jag sköt han i hjälmen. Stackarna. Ja, jävlar alltså, du vet det... Ja, nu tar de båda A och C samtidigt. Jag tror vi tar C först. Ja, jag lägger mig och chillar lite. Så. Du defendar lite alltså, Chris VP. Vad fan? Låt mig vara. Kan man ta... Som de har en tank precis här. Så är det säkert. Det är viktigt. Ajajaj, nu dör jag. Why though? Därför jag har en tank som skjuter på mig. Ja, jag kommer och hjälper till. Med din sniper, tänker du? Ja. Oj, vad de dödar varandra där borta. Där dog någon. Jag står och håller den här flaggan här. Det gör du rätt i. En gamla nazistflaggan. Gammal tysk flagga. Är det vi som är nazisterna nu, eller? Ja. Usch. Där dog tanken. Oh my god, det där var nära. Jag hade han inom pistolhåll. Det var så här, inom sikte. Han ligger där. Han ligger där uppe, jag ser hans ben sticker ut. Ja, men trötta på honom då. Det kommer massa folk mot dig via rapsfälten. Det är folk bredvid mig nu. Ja, I see. De dödade mig. I see you died also. Jag har inte skrivit. Vad har du att säga? Jaha, nej, det är någonting som är fel här, tror jag. Laggar apa.
Jag har okej. Okay. Jag får lite ja, så här stopp ibland. Men det är alltså som... jag får extremt mycket stopp hela tiden. Så det måste vara någonting, någon process som är igång eller någonting. Jag vet inte. Två skott i truten på han och han står upp. Oj. Att den här händer. Fan, jag ser skotten men jag ser inte vart de kommer ifrån. Skottor. Nej. Nej! Han ligger i uppsältet. Oh, vad hade jag nu då? Åh, oh, Kroll! Fem. You are dead. Jag tror jag dödade något dig. Nej, det gjorde du inte. Nej. Han är vid mitt lik. Okej. Okay. Du hinner inte rädda mig, I think. Because you're... I don't even see you. Jag springer där mot dig nu. 30 meter. 20 meter. Jag ligger jag här i... Ja, hur gör man det då? E. Och jag kommer... Nej, jag kan inte! Jag kan inte trycka på den här sidan! No! Jag ligger i busken. Jag kunde inte trycka på... Ja. För jag stod på andra sidan staketet. Det verkar inte gå. Jag kan inte trycka dig på den här sidan. Den är precis vid liket igen. Typ 10 meter spring mot dig. Du kan killa sist. Nu ska vi se om du kan pilla på mig. Ja, men jag dödade han. Bra men, där. Såja. Ich bin bison, ja? Nej! Ah! Kroll, han sköt mig medan jag restade dig. Jävla sniper, eller? Ja. Han väntar väl in där. Fy fan, vilken vidrig. Det är så en sniper ska göra i och för sig. Nu är det jag som dör. Nu är det du som dör. Men du får hjälp här. Ja, han är i ryggen. Ja. Fan, där borta. Vilken äckel. Herr Lister. Ja, Kroll, ta han nu, den jäveln. Vart är han? Vart är han? Han är uppe vid trädet. Precis rakt fram. Han fick mig satan också. Ja, nu är det här krolljakt vi ska på. Nu jävlar, jag har redan tagit han två gånger i och för sig, så han kanske är förbannad. Mina enda två kills. Död. Jag kommer. Okej, okay, fan, jag hade den i ryggen här också. Ja. Oh, vad fin du är. Tack så mycket. Så smal du var. Nej, men fläskkotlett. Pratt, hål. Det är massa vid en traktor. Och jävlar, kom en tank. Vad händer det? Är det våran tank? Det är väl våran tank, ja. Åh, jävlar, det är två persar! En är död, jag kommer att ta dig. Upp, hoppa. Det är tre persar! Ja, ta det lugnt, ta det lugnt. Upp. Jag tycker jag hör folk i skogen här. Jag gjorde det. Ifrågasätter om jag har mina hörlurar på det. Det hade jag. Det är bara jag som hör som en idiot. Det är lagspikes, det är det jag menar alltså. Så ja, in i helvete. Jo. Det rycker som fan gör det. Men det var någon uppdatering som kom som bara... Nej. Nu kommer en tank mot dig. Åh, oh, mamma mia! Åh, oh, han fick han. Tror jag. Jag vet inte om jag går in i fiende territorium här, men... Aj, aj. Aj, det är för fan, det är jag som är här. Skjut mig inte! Jag kan inte den där nissen åka på tanken, eller på mina miner. Mina? Hur lägger man ut en sån? Du är sniper, du har inga... Du kan ha... Jag har en... Vad är det här för lite? Ja, vad är det? Den ska jag lägga upp här uppe. Bra, till exempel om du sniper och lägger i ryggen så kommer det någon så får de en explosion i ansiktet. Explosion? Mm-hmm. Vi har lossat någonting. Ja, vi har lossat B och C. Jag sticker till C. Rätt över ett uppåt fält, det här kommer gå bra. YOLO. I allra högsta grad kanske. Fan vad jag tror jag har spelat en timme av det spelet. Ja. Jag har snackat på 100. Det ryker där borta. Waker och waker. Har vi tagit C nu? Ja, nu ska vi precis när jag kom tillbaks. Hej, hej. Jag tror han tankar framme, va? Yes. Och sniper jag väl. Markerar snipern, ish. Gul markering.
Jag ser den inte från mitt håll dock. Han är död. Ja, det är någon annan jävel som står och... som ligger och pepprar i alla fall. Aj. Ah! Kommer! Nej, det är en tank framför mig. Please don't come. Please be. Hur dödar man den där tanken då? Du kan inte, för du är sniper! Snälla! Jag vill... Han åker framåt. Åker han framåt eller bakåt? Åk framåt, lille vän. Oh, jag står out of combat här. Taras! Jag är out of combat! out där, of combat tanken area. Är död. Bra där. Ingen lever tanken. Det är tanken som räknas och så vidare. Ohoho! Good round. För enemy hit 65 och så fick jag headshot på någon annan. Ja, det fick jag assist, tror jag. Ja, det var en nisse jag tog. Ja, då var det... Hur går det? 11-5, det är väl doable. Enemy hit! Enemy hit igen! Är det covering fire? Det gick sådär. Han är träffad för typ 90. Åh, hans lilla röda mätare syns inte! Han är död. Jag kommer mot dig. Lever du? Eller lider du? Fortsätt lead, Whippet! Jag kommer! Fan! It was so close I had them, goddammit. Det är det värsta när man får den så här över 90 damage. Då blir man lite ledsen. Du är speciellt lite smutsig. Speciellt om man träffar med sniper först på 5 meters håll. Då borde man fan... Den... Jag tycker det borde vara som close en sån här... Eller var du som sköt? Nej. Aj. Jag börjar få slut på ammo, ja. Slut på ammo? Hur får man nytt ammo då? Jag får tala med en support eller gå till en ammolåda. Va, det var ju träff! Det där med, what the fuck man. Jaha, jag fick assist. Tala med support, vem ringer man då? Ja. Du ringer ammo-supporten och frågar, ursäkta, mitt vapen låter konstigt. Är det för att du inte har skott i? Ah, det låter klick, klick. Ja. Har du testat starta om ditt vapen? Har du testat att dra ut sladden? Fucking hell alltså. 8 HP och en jävla picadol. Ah! Slask. Oh my god, jag är nöjd med mina 6 kills. Fan, det här är inte lätt om man inte har spelat det förut alltså. På höger sida. Död. Eller, jag har ju spelat uppenbarligen i ett par timmar, men... Men det hjälper ju inte. Meanwhile så har jag ett par tusen timmar i Fortnite, så... That's scary. Kanske inte ett par tusen, men... I alla fall över 1000 måste jag ha nu vid det här laget. Waaah! Död. Jag med. Jag råkade kasta en granat på mig själv. Det är jättedumt när man kastar in i ett fönster och man träffar på kanten. Död. Det kommer en vid mitt lik, Whippet. Ryggen! Han tar upp sin polare där. Det är 2 nu. Död. Bra där, Chris Whippet. Var du kan? Men att det är 98, 48. Nej, för fan. Han fick mig där. Ja, det kommer en medic. Jag tror inte medicen dog. Medicen är död. Fucking hell. Åh nej, det var någon som skulle resa men fick ett skott bakifrån. Herre Lischer, kom igen nu då. Fuck it, jag dödar mig bara. Så, jag tror vi vinner den ändå. Ja, det gör vi. Fatal injury, skärp dig. Admiral Bacon. Fuck. 14-8. Jag är nöjd ändå. Träffar! Tardas! Kommer en tank då. Hej! Ja, GG på den säger jag. Fan, jag hade starka 11-3 du. Det var ganska bra ändå. Det är bra.
Ja. Du kom i, du hade ju typ 6 någonting och sen helt plötsligt fick du 11. Det var bra jobb. Ja, men det var nu du dog där, sprang jag fram och så bara död, död, borta, död. Jag var tvungen att hjälpa till, va? Ja, vad bra där. Ja, jag kände att jag var tvungen att... Vad har jag för level på min karaktär? 3, 5, 7. Det vet inte jag. 5 var det. Jag är 5 fick en. Vad du är duktig, ja, det vet jag. Äpple. Äpple. Kalk! Vill ni se mer av det här? Det kommer ju komma i februari, kommer det komma lite co-op i Battlefield som jag tänkte tvinga Whippy till att spela. Ja, du tvingar mig. Jag går med på det. Ja, vad bra. Slipper vi slåss sen. Glöm nu inte att lämna en tumme upp, en kommentar. Vad vill ni att jag ska spela i Battlefield fram tills co-op-modet kommer? Vill ni fortsätta se jag tycker vi spelar detta. Jag tycker det är roligt. Så, det är då säger vi så. Okej. Okay. Folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, drick starkare kaffe om du tycker kaffe och dricker det. Annars dricker ni vatten. Ha det bra! Hej då! Hej! Självklart sitter du där och kämpar, din lilla jävel. Kan vi rensa det här dörren från huset först? Tack så mycket! Ja. Åh!